Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi prata om typ 10 saker som är minst lika bra som sin dyrare kompis. Det här är alltså en dupvideo och allting behöver inte vara exakt, allting behöver inte vara jättemycket billigare etc. Men det här är alltså alternativ till saker som är ofta mycket slutsålt, svårt att få tag i, dyra och så. Och jag har en hel korg med saker som helt enkelt är precis lika bra som sin dyrare, ofta i alla fall, kompis. Och låt mig bara säga att jag har testat otroligt mycket smink. Alltså vi snackar, jag är som ett uppslagsverk, jag har jättemycket sådana här. Så vill ni ha fler sådana här videor så gör jag jättegärna det. Jag har också en serie på min kanal som jag kallar dyrt versus billigt. Och där testar jag på varje sida av ansiktet. En billig sida och en dyr, och ni brukar få gissa, jag visar, jag jämför. Och många av de här produkterna har varit med i den serien. Jag länkar hela den spellistan här nedanför. Men idag ska jag alltså sitta här och prata. Så take a snack, take a drink. Nu pratar vi om saker som är minst lika bra som sin dyrare kompis. Och den dyra kompisen som jag först och främst vill prata om, det är Fenty, deras lipgloss. Och för er som inte har använt dem här någon gång, glossbomsen är liksom, they are the best. Enligt mig så är det här marknadens absolut bästa gloss. Finns i massor av färger, de brukar släppa små minisar till jul. Jag har alltså, jag tror att jag har 15 typ sådana här gloss. Det här är mina två mest använda färger. Det är Diamond Milk och det här är Sweet Mouth. Båda finns att köpa, jag kommer länka båda här nedanför. Men den färgdupen som jag har valt för den här videon, det är den här. Och det är alltså Diamond Milk, så jag håller upp den, men jag älskar Sweet Mouth och ville visa två alternativ. De här är otroligt lika alltså. Det här är Fenty Beautys Gloss Bomb versus Maybellines Lifter Gloss. Och Lifter Glossen finns i massor av färger och många av färgerna är rena rama color dupes på Fentys. Och de här är otroligt lika, det här är alltså Pearl 001, också då Diamond Milk. Och de här är så lika att det är löjligt. De är likadana på, jag ska ta ut ganska mycket så att ni ser här. De är likadana på mina läppar, jag kan inte märka skillnaden vilken jag använder. Prismässigt så är det inte så jättestor skillnad om man skulle kolla milliliterpris. Men Maybellines är mycket mycket billigare styckvis som man säger. Om vi säger att man inte vill, hur ofta gör man slut på ett gloss helt innan man tröttnar på det eller tappar bort det. Som ni ser här på min hand, jag ska vika den. Det här är alltså, den här längst ner är alltså Fenty och den här uppe är Maybelline, närmast mina knogar. Och alltså de här är så lika att det går inte att snacka om något annat. Inte bara det att de är lika färgmässigt, för det finns jättemånga mer, jag ska ta bort den när jag kladdar ut det här exakt överallt. Inte bara det att det finns dupes som är otroligt lika färgmässigt, utan de är också otroligt lika formulamässigt. Man känner inte glittret, de är väldigt, väldigt, väldigt lystriga. Mycket glans, mycket som händer. Och de är så himla bra båda två. Så vill ni ha en bra duppunkt till Fenty Gloss Bomb, så är definitivt Lifter Glossen ifrån Maybelline en solklar dupe och definitivt någonting ni kan kika in på. Båda formularna har också sådana utan skimmer som är typ mer som en krämformula eller man ska säga, som inte har glitterkorn i sig. Och glossbomberna heter ju cream och de här heter liftgloss, det är bara att det är med olika färger. Och sjukt bra dupe för varandra verkligen. Så riktigt, riktigt, riktigt bra får jag säga. Sedan ska vi gå vidare lite grann till setting sprays. Och det är två stycken setting sprays som jag ofta, och då menar jag ofta, får frågan om. Det är nämligen ifrån Kaja. Och det är That Extra Hour som är deras long wear, inte så lystriga setting spray. Och That Dewy Looks som är väldigt, väldigt lystrig. Och de här får jag otroligt mycket frågor om. Det här är två fenomenalt bra Kaja-produkter. Det här är verkligen några av Kajas absolut bästa produkter. Speciellt That Dewy Look är liksom helt unbelievable. Skulle verkligen rekommendera, men jag har en dupe för varje. Wow! En dupe för varje. Varför är jag så fumlig, snälla röra? Och jag tänker att jag börjar med 24 hour. Nej, nej, nej. That Extra Hour. Och den är som sagt long wear, får sminket att hålla mycket bättre, mycket längre, utan att vara alldeles, alldeles för lystrig. Och den dupen som jag ärligt talat typ inte märker skillnaden på, det är den här typ 65 kronor, 75 kronor setting spray från Barry M. Och det är deras Fresh Face Fixation Setting Spray. De har två stycken andra också, men jag tycker att det här är den bästa. Den som heter Dewy är väldigt, väldigt dewy härlig. Skulle kunna vara en dupe för
that do we look. Speciellt när vi pratar skillnaden på några hundralappar och långt under en hundralapp. De här är otroligt lika. Och jag gillar verkligen, alltså ser ni här vad lika applikatorn är? Alltså den har samma fina mist som, nu kommer allt bli blött här, som Kajas. Och de är otroligt, gud jag vet inte ens vilket lock som hör till vilken, vilken tog jag av. Så, de är superlika och verkligen, alltså jag tror inte att du kan märka skillnaden på de här två. Och det tycker jag är fantastiskt ifrån Barry M. Barry M är ett av mina favorit, så här, riktigt billiga märken. Nu snackar vi nästan ingenting i över 100 kronor liksom, de gör så mycket bra produkter. Jag har några videor på Barry M och blivit sett på kanalen. Och jag har recensioner på alla Kajas produkter på min YouTube-kanal också. Men de här är riktigt bra dupes för varandra. Och som sagt, dewy-sprayen ifrån Barry M, den är typ alltid slutsåld. Och en kompis från mig, hon snodde den inte, men hon fick den av mig. Så jag kan inte jämföra den, men jag skulle säga att den är väldigt, väldigt lik that dewy look. Men en annan setting spray som jag tycker är extremt, extremt lik that dewy look, det är Morphe's Luminous Setting Spray. Förpackningen är lite annorlunda, den har den här mer traditionella, ni vet så. Men den har lika fin mist och den är superhärlig. Samma grej här, får sminket att hålla jättebra, är väldigt återfuktande och ger den här verkligen lysten i huden som många som gillar that dewy look gillar. Så det här är en superbra dupe på varandra helt enkelt. Om ni undrar för övrigt vad jag har på ansiktet idag så är det ett fullt face med makeup store. Och det finns här en liten balsminkning eller studentbröllopssminkning, finns här på kanalen. Men de här är superbra alternativ till varandra. Så om du inte kan få tag i den ena så kommer du definitivt tycka om den andra. För de är så himla bra. Det är inte riktigt lika stor prisskillnad på de här, men tillräckligt mycket att det kan vara värt att kika in på till exempel Morphe om du tycker att Kajas är lite för dyr. Och they are really good. Sedan så har vi en liten concealer dupe. Det här är ingenting nytt, jag har pratat om det väldigt mycket på min kanal tidigare. Jag älskar den här ifrån Tarte. Jag vill inte att den ska blanda ihop den här med Tarts vanliga shape tape, utan det här är ultra creamy. En fulltäckande concealer, och då menar jag fulltäckande concealer. Nu är inte färgerna exakt likadana här, men det spelar ingen roll. Som är återfuktande, fulltäckande och sitter jättefint. Tunna lager så är den här allt, alltså den är så bra. Tar du för mycket så blir den rätt kakig, samma sak gäller med den här. Och det här är, den heter Hydrating Camo Concealer ifrån ELF. Och den är väldigt lik applikator, det är ganska tydligt att de har försökt att dupa de här. Och det är också otroligt lika hur de sitter på huden, hur länge de håller, hur de känns. Alltså jag skulle typ inte ens bli chockad om någon sa till mig, du, de är gjorda i samma ställe. Det är de säkert inte, men alltså skulle inte bli chockad om det var så. De har otroligt lik finish, sitter otroligt likadant. Och det tycker jag att original Camo Concealer och Tarte Shape Tape, det är två av mina värsta concealers genom tiden. Alltså jag hatar dem, men de är också otroligt lika varandra. Men det tycker jag också att de här är. Så det här är en jättebra dupe, så om du gillar Tarts creamy shape tape, då kommer du definitivt att gilla ELF's Hydrating Camo Concealer. Två riktigt bra, väldigt lika dupes, antagligen den bästa dupen i hela den här videon, ärligt talat. Sen ska jag prata om den sämsta dupen i den här, och med det menar jag att de är absolut inte likadana, men jag tycker att det är bra alternativ till varandra. Och jag har pratat väldigt mycket om hur mycket jag tycker om Natasha Denonas senaste palettsläpp, och det är ju deras pastel palett. Men den här kostar också närmare 1000 lappen, finns på Sephora, är väldigt ofta slutsåld. Men den här är så jävla fin. Och då har jag er en superbillig dupe som inte är en renodlad dupe, och det är den här. Det här är också en av mina mest använda paletter, alltså genom tiden, jag älskar den här så mycket. Det är Beauty Base, en brittisk hemsida, det är ingen tull därifrån, jag säger det nu så slipper ni fråga. Det är deras egna märke, och jag älskar deras egna märke på ögonskuggor. Jag tycker att de gör dem skitbra. Och det här är ett så bra, antingen kompletterings, alltså de kompletterar varandra otroligt fint. Men den här kostar liksom under 100 lappen gott och väl, och den här kostar nästan 1000 spänn. Otroligt skillnad, och ni kan få väldigt mycket liknande feeling, samma typ av look och sådär, om ni tar den ena framför den andra. Och som sagt, jag tycker att Natasha Denona Pastel Palette är värd varenda liten krona. Men jag är också
fullt medveten om att alla inte har 1000 kronor att lägga på en ögonskugga. Speciellt kanske inte en färgglad ögonskugga eller en ögonskugga som du kanske använder varje dag året om. Och tror det är ett bra alternativ till varandra snarare än en dupp. Men jag tycker verkligen att det är värt att ta upp eftersom jag har använt och pratat så otroligt mycket om Natasha Denonas Pastel Palette. Så tycker jag att det här är ett jättebra alternativ om ni vill ha ett billigare alternativ. Vilket jag tror att många av er vill ha, oss vill ha. Sen vill jag prata om min boo i livet. Ni vet att Milks Hydra Grip är punkt slut. Jag säger det varje gång. Min absoluta favoritprimer. Punkt slut. Ingen diskussion. Jag är ingenting så absolut in love med den här. Men den kostar också en hel del. Och jag har tidigare vid flera tillfällen rekommenderat båda de här två som en dupe. Det här är Beauty Act Hydra Gel. Och det här är NYX Plump Right Back. Och jag säger det igen då. Jag tycker att de här två är extremt lika. Och NYX är inte riktigt likadan, men ärligt talat, jag tror inte att du kommer märka speciellt stor skillnad när du använder dem. Jag använder dem på samma sätt, stryker dem över huden, jobbar inte in för mycket, sprayar med en setting spray så att det verkligen aktiverar det här klibbiga, klabbiga, återfuktande delen. Och sen foundation på, och de funkar så himla bra. Men de här, superbra, tyvärr alltid slutsålda på grund av att de är så himla bra. Så ska jag berätta för er om en ny dupe som också är från Beauty Act. Som jag hoppas att finns i lager mer. Men det här är Beauty Act Prickly Pear Hydra Primer. Och när jag testade den här, det är ganska länge sedan, men det kanske inte så länge sedan ni fick videon. För att jag filmade den för ett ganska bra tag sedan. Men jag tror att det inte är så många videor tillbaka, men jag har använt den massa sedan dess. Jag skulle vilja påstå att den här är ännu mer lik Milks Hydra Grip. Det här är alltså Prickly Pear Hydra Primer. Och den har samma det här klibbiga, klabbiga, återfuktande grejen. Den här är, luktar också jättegott. Den här är, jag tror, ännu mer av en dupe för Milks Hydra Grip än vad Hydra Gelen är. Och jag vet inte riktigt vad den, alltså det står typ till exempel att det här är lightweight makeup gripping gel. Och den här står, this primer helps boost your skin complexion with hydration, stimulerar, och sen att den är lite kladdig och perfekt för torr och känslig hud. Förlåt mitt slämmiga, jag har varit sjuk så jag är lite men alltså alla de här tre, eller egentligen med NYX också givetvis, så skulle jag säga att det här är jättebra alternativ. Jag älskar fortfarande Milks allra mest i hela världen, men det här är en så löjligt bra dupe, och det känns inte som att någon har pratat om det här. Hydrogel är vi allihopa medvetna om, för att alla har ju som sagt sålt sluten överallt. Men det här är ett riktigt bra alternativ. Så vill ni ha ett bra alternativ till Milks Hydra Grip, testa Prickly Pear ifrån Beauty Act. Det säljs ju exklusivt på Kix. Det är typ deras nya Kix Beauty, eller vad man ska säga. Länkar allting nedanför. Ni får kika på det. Men löjligt bra dupe. Jag var tvungen att gå och hämta in min lilla hund. Men en sak som många vill ha bra billiga dupes på är krämbronzers. Och den här är så jäkla löjligt lik den här dupen som jag har. Det här är alltså Cheeks Out Freestyle Cream Bronzer från Fenty Beauty. Och det här är det färgen 03 Macchiato. Och jag tog just den här färgen. Jag har den här i fler färger. Beroende på hur mycket brun utan sol och sånt jag har. Jag tycker den här är jättetrevlig. Och den här är så löjligt jävla lik. Det här är Putty Bronzer ifrån Elf. Och inte bara det att färgen är väldigt lik, kanske inte identisk, men väldigt, väldigt lik. Det här är det för en tan lines, om inte jag missminner mig. Jag ska bara se till så att jag säger rätt, annars så blir det lysen. Ja, tan lines är färgen. Men alltså de här är så lika på huden. Jag vet inte varför den här heter putty bronzer, och jag har inget bra svar på det. Men de här är så lika, alltså på huden, de bländar likadant, de sitter lika bra. Alltså så, och elfen kostar typ såhär, jag vet inte, 70 spänn. Och Fenty är väl närmare 300 typ. Fruktansvärt bra dupe. Gillar ni Fentys krämformula kommer ni 100% att gilla Elfs. Och jag har använt den här fantastiskt mycket egentligen ända sedan jag testade den första gången. Och den är så himla bra. Jag kommer köpa den här i fler färger, men tyvärr är många färger utav dem slutsålda väldigt ofta. Jag länkar här nere, men jag såg också att till exempel Beauty Bay som jag pratade om innan har fått in Elf nu. Så det finns att köpa på flera ställen. Men jag länkar här nedanför så får vi se om den är i lager. Skitbra dupe. Blända fint. Sitter fint. Väldigt, väldigt lika i konsistens och pigmentering. Och these are real good dupes måste jag verkligen säga. Jag har en till Kaja dupe. Och jag har pratat om det här förut i en dyrt versus billigt. Det här är Kajas första highlighter släpp. Och den heter bara
Kaja Highlighter. Det här är i färgen Sydney. Och någonting som jag tycker är extremt lik är Makeup Meccas Baked Highlighter i Illuminate Me. Och de här ser inte så jättelika ut i pärnen för att den här är swirly swirly. Men nu ska vi se här. Men om jag liksom kör över hela Makeup Mecca och över hela Kajas, så är de väldigt väldigt lika. På mitt ansikte så kan inte jag se skillnaden. Jag tror att ni kan se att det var en dålig jävla swatch. Men alltså de är otroligt lika. De har lite skillnad i textur, men på ansiktet alltså, när du highlightar med dem. Alltså jag, om du kan se skillnad, då good for you. Jag gör inte, eller dåligt för dig kanske. Jag ser ingen som helst skillnad på de här två när jag har, vilket är otroligt, för det här är en av mina mest använda. Ni ser den, börjar se ganska banged up ut alltså. Det här är en av mina mest älskade produkter från Kaja. Tycker den här är svinbra. Och jag tycker att den är värd varenda liten krona. Nu skulle jag säga att typ allting jag pratat om är värt sitt original dyrare pris. Men den här från Makeup Mecca är fenomenal. Den är så bra. Så att den tycker jag definitivt att ni ska kika in om ni någon gång beställer ifrån Makeup Mecca. Och de har ju jätteofta såna här deals, du vet. 10 för 200, 30 kronor styck, whatever. Och får ni tag i den här för det, så är det helt oslagbart. De här är superfina dupes på varandra. Sen har jag, det är också inte så jättelänge sen. Oj oj oj, jag har egentligen 4 färger, men jag hittade inte den fjärde färgen. Och jag har fler färger i dupen också. Men jag har pratat om de här ganska mycket senaste tiden på min kanal. Jag älskar ju Milks bronzer i de här Bionic Formula. Rågen är så trevliga. De är så löjligt, de är inga direkta färgdupes. Här är det mer, formulan är otroligt lik på Milks Bionic Blush och Barry M's Fresh Face, heter de någonting mer, cheek och lip tint. De här, som sagt, färgdupes inte direkt. Milks är ganska så här bright i färgerna och Barry M's är ganska så här muted, alltså de är ganska mjuka i färgerna. Men de är otroligt lika applikation. Samma typ av pigmentering, samma finish, jättefina. Jag gillar båda jättemycket. De är också onekligen väldigt lika, du vet det här. Oj. Gud, att jag bra att jag skulle ha på saker. De är onekligen väldigt lika i typ förpackning och sånt också. Men framförallt så tycker jag att finish, pigmentering, hur de sitter under dagen är otroligt likt. Barry M kostar liksom, jag vet inte, 50, 60, 70 kronor max. Och Milk Makeupen är några hundra lappar. Så det är väldigt stor skillnad. Så vill ni ha en riktigt bra dupp, så är den här från Milk. Med det sagt, älskar Milk-grejen, men riktigt bra dupp. Och det är de dupsen jag har idag. Alltså jag älskar att göra såna här videor. Jag tycker att det är fantastiskt kul när ni kan hitta mycket bra smink, och gärna sånt här smink som jag pratar väldigt ofta om, till en bättre prislapp. Och ibland är det bara så, du vet, att man köper någonting i slut. Det blir väldigt populärt. Jag vet att till exempel mistarna från Kaja är liksom slut hela tiden. Och det här med Milk, den är också liksom slut för att den är så himla populär, med all förståelse. Och sen är det en del dupp som bara är så jävla värt att man kan få. Säg att man bara vill ha pastell till en viss look eller student eller whatever, och kanske inte vill ha en 1000 kronors palett som sen inte kommer bli använd. Så tycker jag att dupps är otroligt otroligt roligt. Så vill ni se flera sådana här videor, glöm inte bort att trycka tummen upp och lämna en kommentar. Ni får gärna säga vad ni tycker om den här duppsen. Har ni någon sån här pissigt bra dupe som ni tycker att jag borde testa, skulle uppskatta om ni skriver det också, så ska jag definitivt göra det. Och min sista fråga, vill ni se en dyrt versus billigt snart? Jag tror att jag har en hel del idéer vad vi kan testa mot varandra som är riktigt lika faktiskt. Tack för att ni kikade idag, glöm inte bort att prenumerera. Om ni handlar någonting, allting är länkat här nedanför. Ha det bra, hejdå!